Hallå! I förra videon så avslutade jag med en text där jag sa att jag fortsatte att göra det här styret. Det som var den idén jag hade, att det skulle vara främt med en vindprofil. Ett styr av en vindprofil. Och den gjorde jag, men det har varit inte så bra. Det här kanske var en av mina sämre idéer faktiskt. Så nu är jag inne på version nummer 2. Då hittar jag den här hjärnklumpen. Och den tänkte jag, den kan jag göra något roligt av. Försöka få den lite i gammalt stuk. Så det går igen med sadeln här. Här har jag bara kapat till med rondellen och slipat till lite så handtagen ska passa på. Sen är jag lite sugen på att fräsa in spår så här, precis som det här. Och sen hoppa till där, på något sätt. Det här stålet är inte rakt. Det är lite böjt så här. Det är ett gammalt skopstål. Eller för att byta ut så svetsar man dit här istället. Så det är riktigt gammalt där. Men först måste jag försöka bocka till det här. Justera det så det blir rakt. Sen ska jag försöka fräsa. Och det har jag aldrig gjort förut. Så det kan gå precis hur som helst. Det kanske inte går alls. Men för att bocka till det här, eller för att räta den här, så har brorsan en gammal sån här fältäscha. Kan visa. Så här ser den ut. Så lägger man kol eller koks eller vad man nu har. Och så får man... Om man står trampa där så blåser det här uppe. Den där var jag väldigt sugen på att sätta en fläkt på istället. Så jag tänkte bara göra ett litet fäste som man bara hänger på det här. Plupp. Och så ser vi om det funkar. Då slipper man stå trampa där. Så jag tänkte bara ha ett som ett snabbfäste. Man bara hänger dit den. Inget seriöst bara. Och sen har jag en vridtransformator. Då kan man ju smygköra med den här fläkten. Jo, nu börjar det blåsa här. Thank you.
mycket damm ur den där slangen. Steg ett, göra ett litet fäste där. Och sen bara prova värma upp den där. Se om man kan räta ut den lite. Sen har Jonas och jag varit och hämtat den här. Också en gammal valsverk. Jag vet inte vad man säger, men i alla fall så man kan valsa plåtar, så den ska jag prova. Enkel lösning. Bara plocka den där. Hallå? Det mesta blåser ut här. Men det kommer upp ganska mycket luft här ändå. Jag tror det kommer funka. Vad skoj! Måste jag prova? Så där, satt precis igång där nu. Oj! Det här blir spännande. Nu har jag ingen koll på vad jag gör här. Men det är väl bara att testa sig fram lite. Jag tar och provar lite. Du. Fan, vilket håll var en böjd då? Nu ska ni så här. Oj, det går jättelätt. Så för mycket. Ser ni något? Oj, så där. Han böjer sig hur lätt som helst. Nu tar den. Det kanske är bra. Det kanske är bra. Ska han någonstans så ska han... Så kanske.
Nu vill jag vill smida ett svärd, ja. Hej hopp! Nu har jag varit igång och böjt lite här igen. Ja. Det är väl något sånt där det kommer bli, misstänker jag. Den här kommer jag väl göra in i stål istället, som blir lite stadigare. Sen tror jag den här får sitta här bara så lågt som möjligt. Nedkläm det, man får väl göra någon liten sarg här. Oj, skruvar den i. Chop chop. Så. Jag bytte ut den här, den som jag gjorde där provisoriska fästet, mot ett lite kraftigare där i stål. Så det där ska ju inte böja sig. Då har man åkt av ordentligt. Sen får jag väl sätta den där. Så där någonting blir det. Ett lyse. Som jag inte har. Det var väl allt för denna gången. Hej och hå.